visar det sig att det upptäcks här, då testar man att det är någon annan här där motorik. Yes. Så man kan ju alltså klara vissa delar. Absolut, absolut. Så det är det att det räcker med att nämna att det inte funkar, då är det bara att gå in. Så är det. Fler frågor om stroke? Då är vi klara med det. Vi går vidare till diabetes. Är det någon här som har diabetes eller vet, har någon